Hej. Oj, det finns Ja, men... Du ska gå hitåt. Ja, skitsamma. Ja, i alla fall. Vi ska... Jag vet att ingen har kommenterat. Nej, ingen har sett, men skitsamma. Detta är socker. Det här är kakao. Och det ska vi testa. Med sked. Med sked. Jag vet att ingen har kommenterat det. Men jag vill gärna testa det. Så vi börjar med socker. Gör vi? Ja, vi börjar med socker. Okej, vi börjar med socker. Så. Okej. Sugar. Oj, vänta. Vad ni ser. Ja, det är socker. Det är socker. Ja, det är socker. Vänta, på 3. 1, 2, 3. Vad äckligt. Spotta inte ut det. Nej. Kakao, fy fan. Och sen ska vi prova vaniljsocker också. Jag glömde visa det, men ja, vi ska prova det också. Okay. Ta det jämt med också. Det är bra. Oh my god, vi får tvätta golvet sen. Det måste vi göra snabbt. Okej, kakao. 1, 2. Nej, vänta. Nej, jag har inte. 1, 2, 3. Fy fan. Jag är så bruntunga. Så äckligt. Ska vi dela? Ja. Fy fan. Ja. Herregud, det är gott. Aldrig i livet jag smakar det. Okej, det tyckte jag var kul. Och nu är det bara vaniljsocker. Oj, lite O'boy. O'boy, ja, det kan vi ta. Det är gott. Men om ni gärna vill se lite mera så kommentera! Nej, kommentera. Ja, kommentera också vad vi ska göra. Ja, kommentera och kommentera. Vad har hänt med dig? Så, nu är det Vaniljsocker. Okej. Oh shit, vad nära det kom. Oj, jäklar. Men vad fan? Nej. Hallå, så ja. Backa. Men vad fan? Så ja. Så ja. Vad är min sked? Det är min sked. Detta är min sked. Ja. Tar vi lagom med mycket. Så ungefär kameran. Rätt mycket men. Okej, skitäckligt. Ja, det är jätteäckligt. 1, 2, 3. Jag rekommenderar det inte. Nej. Inte kakao eller... Jo, socker kan vi få. Men jag tackar så hemskt mycket för oss. Så hej till det. Ja. Vänta, vi är inte klara. Vi skulle prova O'boy också. Förlåt, hoppas ni har tid med lite till. Och O'boy också. Ja. O'boyen. O'boyen! O'boyen, skynda. Nej, den är inte där. Den är inte där. Men vad fan är den då? Skåpen. Så. Jag brukar inte dricka vatten, men... Så. Vi får smaka normalt vaniljsocker, inte sånt där. Då vill jag visa mycket Airboy. Typ så mycket. Och min kompis här. Mitt kvar lite. Vänta. Ja, det är typ så här mycket. Vet du?
Men du vet att jag spyr om jag ser en annan spy. Akta då. Okej. Vi Hör av oss helt enkelt. ja, så kolla gärna på den här. Jag rekommenderar det inte liksom. Nej, så till den. Julia. Hej då. Hej då!